dag av många ansett som höjdpunkten. Följaktligen är Olympiastadion fullsatt när den väldiga löparklungan ger sig ut på det pressande 42-kilometersloppet. Det är Satopek och svensken Gustav Jansson som att börja med leder fältet. Alltjämt är Jansson förmeten nog att toppa tävlingen i sällskap med Satopek. Den initierade vet att Jansson är i form, så direkt överraskande är inte situationen. Men Satopek har en tredje guldmedalj i tankarna. Satopek har slitit sig från Jansson. Bokstavligen slitit sig, för nog ser det slitsamt ut när mästerlöparen är i farten. Satopek i ledningen vid 35 kilometer. Han löper värdshus förbi. Jansson försmår emellertid inte en slurk blåbärssoppa. Bakifrån närmar sig en farlig herre Jansson, Corno, Argentina. Men svensken pinnar på i till synes god kondition. Och Satopeks seger är inget att göra. Han bärgar sin tredje guldmedalj med betryggande marginal och är här på väg in i stadion och till en ny triumfspurt inför jublande åskådarmassor. I mål löper Satopek på tiden 2 timmar 23 minuter 3,2 sekunder. I god kondition. Var går egentligen gränsen för hans förmåga? Corno har tyvärr varit vår Jansson för svår på sista biten och silvermedaljen går alltså till Argentina. Men trea blir i alla fall Gustav Jansson och bronsmedalj i olympisk maraton. Ja, det är förvisso något att visa vänner och bekanta. Här är den omöjliga igen, pigg och villig att visa vetgiriga journalister sin egendomliga men vägvinnande och vinnande löpstil.